Jag utbildar mig till arbetsterapeut. Just nu så gör jag min praktik på en strokeakutavdelning. Jag valde arbetsterapeutprogrammet för att jag vill göra någonting som jag känner är meningsfullt. Jag vill hjälpa människor och jag får utlopp för min kreativitet. Jag är arbetsterapeut på Sabbatsbergs sjukhus. Det bästa med mitt jobb är patientkontakten och att de insatserna vi gör här syftar till att aktivitetsutförande och vardagsaktiviteter ska fungera även efter utskrivning.